Tror du på en comeback här eller Philips val? Jag tror på det. Det där är dagens forehand av Ida Axelsson. Alltså herregud, vad det smäller. Årets forehand av Ida Axelsson. Punkt slut. Och kolla nu. Åh, det är en tromp. Det är en tromp från Filip Söderqvist. Måste ha repriser från Rickard genast. Otroliga trombreturen från Filip Söderqvist. Vad är det för retur? Ah. Yes. Oj, undrar. Det här är dagens sport. Har vi en tunnel? Har vi en tunnel? Det här är bra, undrar. Nu är vi tillbaka här och ser jag ut för Louise Tärnström alltså. Det där är sjuk fake and bake. Fake and bake från Louise Tärnström. Vi kan det, tror jag det kommer stoppa den där. Studion. Det riktar som att det är ett bra gym där också. Riktigt bra gym. Och bastu har de också, va? Massor är bra alltså. Och det där är bra också alltså. Magnifik tennis alltså. Galvan Jakob. Den har jag sett två gånger idag. ATP-klass. Absolut. ATP-klass definitivt. Och hur han går in. Nej, men känner sig så bekväm där inne. Det är ju många som kan. Tweener. Ah, det är bra boll. Dagens tweener på Filip Svart. Allee!